God morgon internet. God morgon, god morgon. Jag tänkte det var dags att försöka komma igång med en sak idag igen med mina dagliga morgonuppdateringar. Eh, jag har ju varit eh, sjukskriven, eh, stelopererad i nacken och det är fortfarande lite så här från och till. Så att jag tänkte, varför inte leverera ett boktips så att ni har någonting att läsa om ni inte kan njuta av mig eh, varje dag. Eh, och jag har läst en helt fantastisk bok. Den heter Framtidsboken. Den är egentligen till för, för unga barn. Eh, det är en barnbok kan man säga, men jag tycker att alla kan läsa den här. Den är, den är skriven av Mons Jonasson och Emily Ryan. Mons har skrivit och Emily har gjort illustrationerna som är helt ljuvliga. Och Måns känner kanske många till. Han är ju en av mina favoritnördar. Han, han hackar och han gör saker. En av våra makers. Han jobbar på internetstiftelsen men han har en massa olika projekt. Bland annat säger han syntar också. Och det var han som hittade den här luckan i Stockholms skolplats plattformen. Där man alltså kunde få ut data utan att vara speciellt hacker av sig. I alla fall, den här boken, Framtidsboken, den har underrubriken har virtuella världar och insekter till middag. Och den tar alltså ett avstamp fram till 2070 kan man säga egentligen. Och den börjar med att ställa några frågor så här, år 2070 fyller jag och i mitt fall då säger det, vad är det, 100 3 år, 104, ungefär lika gammal som Dagny är nu alltså, Dagny Karlsson, Sveriges äldsta bloggare. Och så får man spekulera i vad man kommer att jobba med, hur många barn man har och så vidare. Så du sätter liksom en kontext en så här. Men sen är allting då fantasier om framtiden. Och... Jag ska bara säga direkt att det som gör mig så jäkla glad med den här boken det är att den försöker hitta ett, ett positivt anslag. Jag ska hoppa direkt till vad det står i avslutningen i det sista här. Det står så här, om 50 år har du hunnit vara med om väldigt mycket och du har sett nya fantastiska uppfinningar göra världen ännu bättre. Kanske har du egna barn eller till och med barnbarn. Att drömma om framtiden är både roligt och spännande. Och glöm inte att det är du som är barn nu som bestämmer hur världen ska se ut och fungera när du är vuxen. Det kanske blir du som uppfinner den första riktiga AIn som bygger en 3D-skrivare som printar livsviktiga organ till operationer. Eller kanske styr du en robotdrönare på Mars. Och så där är jag, för vad jag tänker på det. Och det här är så jäkla viktigt idag tror jag, för att jag älskar Greta Thunberg, hon är fantastisk. Men det hon gör när hon sätter fingret på problemet, det är bara halva jobbet. Sen är ju då frågan hur lösningen ska se ut och jag tycker inte att, att våra barn kanske är sådär väldigt betjänta av att av, och, och liksom vaggas in i, i klimatångest. Utan tänk om vi kunde få dem att känna som det står här i denna boken. Eller som, som de säger i filmen Mars, uh, The Martian heter den. Där han säger så här, um, I've got the science, the shit out of this. Och det är precis det vi behöver göra, tror jag. Vi behöver gasa framåt. Men åter till den här boken då. Jag tycker ni ska köpa den. Den finns på Bokus. Den kostar 169 kronor och det står där att den är för barn mellan 6 till 9 år. Men jag tycker den håller upp till minst 69 och i den här boken så är det då lite olika teman. Det handlar om, om rymden naturligtvis, mars tur och sommarstuga på månen, smarta bilar. Här kan jag säga att här har jag då lite så här som skaver direkt för de här smarta bilarna här då, de här självkörande bilarna, de kör fortfarande runt i illustrationen på någonting som ser ut som vägar och det sitter fortfarande i vägmärke där det står 90 kilometer i timmen och stopp och så. Och det vet vi allihopa att då spänner vi inte tanken tillräckligt långt. Det är klart att de självkörande bilarna varken behöver vägar eller, eller trafikskyltar. Eh, man tittar på hyperloopen stort kapitel om maten som är jättespännande. Så här, glöm falukorven när man pratar om hur man ska äta insekter och mask och så här istället. Och, och, och ställer de här frågorna om liksom odlat kött och sådär, om vi kommer att vara inne på det. Hur vi kommer att få superkrafter när vi, när vi ersätter våra dåliga lemmar och ögon och öron och så här med, med bättre prylar. Hur vi kan få evigt liv. Pratar om DNA och kopior och robotar och hur vi kan bli vår egen action hero. Eh, och, och hela vägen fram egentligen till BC, alltså Brain to Computer Interface, att vi har internet och så här opererat rakt in. Man pratar om arbetsmarknaden, kanske semester året runt och medborgarlön istället. Och, ja, det här är faktiskt, det är helt ljuvligt. Och jag bara önskar, och önskar, önskar, önskar att alla där ute inte bara köper den här boken till era barn, utan faktiskt också läser den själv och funderar på hur jäkla coolt det vore och skriva ut sina egna chokladbitar eller ha robotar som vänner så att vi aldrig behöver vara ensamma och, och så. Och jag ska avsluta med inledningen i ett stycke här där rubriken är ”Det blir faktiskt bättre” och det står så här. Ibland känns det som att vi människor är väldigt bra på att förstöra för oss själva här på jorden. Då har säkert hört talas om växthuseffekten är oroade kanske för klimatförändringar, för att det finns för mycket plast i haven eller för att det pågår krig på flera ställen i världen. Många är oroliga för hur det ska bli i framtiden och om det är för sent att förändra saker till det bättre. Om du oroar dig så kan det vara skönt att veta att det mesta faktiskt hela tiden blir bättre om man jämför med hur det var förr i världen. Det är väl en jättebra utgångspunkt. Och nästa steg här sen det är ju naturligtvis, hur ska du se till att världen faktiskt blir en bättre plats? Ah, jag är så glad för den här boken! Tomta iväg till Bokus och köp den. Och till er då Måns och Emelie, tusen tack för att ni skrev den här boken. Det är helt ljuvligt. Det här var En sak idag med mig och Jardenberg. Det kommer förmodligen en ny imorgon. Häng med!